Varför sänder man inte då? Varför gör man inte en nyhet av det? Det är mycket märkligt, tycker jag. Mm. Och sen det tredje, koncessionsavgiften. Och den diskussionen, den drivs ju naturligtvis med iakttagande av de krav jag har på beredningen i Regeringskansliet. Och det som har gått i stå där är att jag har kritiska remissynpunkter. De måste vi beakta. Och därför har processen blivit mer komplicerad än vad vi först trodde. Sen är det ju faktiskt också så att när det här släpps har jag då hotat honom. Ja.